Alla är inte konstnärer. Populism till höger och vänster och så tar vi färjan till skräckens land. Det här är Mammons rike. The kingdom of Mammon, economics, pop culture, finance, Mammons rika, inte Ja, välkomna till ännu ett avsnitt av Mammons rike. Och jag sitter här med mina alldeles egna Leatherface och Jason Voorhees. Jag tror med Freddy Krueger kanske. Okej, jag sitter här med mitt eget Freddy Krueger. Vet du vem du är? Nej. Du är Patrick Bateman i American Psycho. Ja, men så här, du är vältränad, du är lite av en finanskille, du äter hälsosamt. Du kan mördar folk. Nej, men du kan hantera en borrmaskin och du bor i en lyxig lägenhet. Ja. Nu kommer jag av mig lite här, men jag skulle nämligen som final på det här säga då att programmets egna oskuld som överlever hela avsnittet, det är du, Mats Strandberg. Ja, men vad skönt att höra att jag överlever, det känns tryggt. Framgångsrik författare och nu aktuell med tv-serien Färjan som bygger på din bok och du har även skrivit manus till tv-serien. Ja. Du, vad har du emot Finlandsfärjor egentligen? Absolut ingenting, men däremot så jag åkte på en kryssning när en kompis fyllde 40 och insåg att det var en fantastisk arena för skräck. Man har liksom ett tvärsnitt av Sveriges befolkning, man har skurit av all kontakt med omvärlden, det går inte att fly, det finns långa korridorer. Det var för bra för att låta bli. Hur mycket kan du om ekonomi och finanser? Alltså, väldigt lite. Perfekt, du är kvalificerad i Mammon-panelen. Välkomna. Mammons rika. Ja, hörni, dags att bli lite allvarliga. Det är inte lätt att vara kändis. Man har osäker inkomst, stenhård konkurrens, utseendefixering och kraftigt upplåst ego. Somliga skådespelare och artister kämpar med sitt dåliga självförtroende. Andra lider av svårartad omnipotens. Skådespelaren Adrien Brody har börjat extra knäcka som bildkonstnär. Och tidigare fotomodellen och Big Brother-deltagaren Carolina Gynning, hon titulerar sig numera konstnärinna. Sylvester Stallone målar i olja. Och när Ulf Lundell inte skriver dagbok, då målar han både figurativt och abstrakt. Mats, när du ser de här verken, vad tycker du om höjden här, det konstnärliga uttrycket? Svara ärligt nu. Alltså jag tycker Adrien Brody är den som känns lite jobbig av det här gänget. De andra känns ändå som att de målar det de gillar. Jag får lite så här gymnasiekille-vibe av Adrien Brody. Det är som att han vill visa så här, sina coola referenser på något sätt. Det känns som att han härmar sånt han gillar. Så att jag får mest obehag av honom. Ja, jag såg hur du vred på dig i intervjustolen där lite. Agi, vad säger du? Skomakare, bliv vid din läst. Är det så de borde tänka här? Ja, men det är... Om man läser så här konsttidskrifter, så här Artforum och Frieze och så, senaste kanske 10-15 åren så har det blivit allt mer modereklam och så här kändis har tagit sig in i den världen. Så det är egentligen en logisk följd av det. Det är rätt tråkigt, men det är dit de har rört sig. Alla hänger på typ Art Basel nu och ska festa i Miami och så vidare. Det är inte kul. Fredrik, du är ju lite av vår konst- och antikvitetsexpert här i panelen. Du har ju ett program som heter Saker och ting som jag kan rekommendera till EFN-tittarna. Men det finns ett fint ord för det här. Proveniens. Ja, att man vet ett tings ursprung. Och om det då är en känd person som har målat verket så blir det mer speciellt. Så att man har en landskapsbild målad av Winston Churchill, då är den värd mycket pengar. Men konst gjord av kändisar kanske är det är svårt att bedöma om den kommer att överleva. Ofta överlever inte de här personerna sina egna fans. Det beror förstås på vilka de är. Men jag tror väl inte att Carolina Gynning om 100 år kommer att bli den nya Hilma af Klint. Däremot så tycker jag att när jag ser hennes bilder, ganska rosa, fluffigt, stora läppar, groteska detaljer, ofta något gulligt djur som blir sönderskuret. Det överensstämmer med hennes persona. Hon målar så att det känns som ett ärligt uttryck. Och det tycker jag är det man ska bedöma all konst efter. Känns det här som någonting som säger något om personen? Och Carolina Gynning har gjort konst i minst 25 år. Så det är ganska uppenbart att det här är hennes
stora grej. Så jag tror man ska vara, bli vid din läst-tänket, det är farligt. Tänk om någon hade sagt till den tyska fotomodellen Nico att så här, men varför ska du sjunga i Velvet Underground? Det är ju jättetöntigt. Tänk om hon bara, okej då. Och inte hade gjort det. Ja. Så att, fuck Jante här. Måla på. Måla på, men hitta ett, som Mats säger, Adrian Brody-bilderna ser ut att vara gjorda för att det ska vara konst. Medan Carolina Gynning känns som hon bryr sig inte om vad någon kritiker tycker. Och jag tror att hennes fans tilltalas av hennes stil på samma sätt som jag har köpt tavlor av Didi Ramone och Freddie Wadling till exempel. Och jag tror att de tilltalas av den rosa fluffigheten på samma sätt som jag tilltalas av att Freddie Wadling ritar cenobiterna i Hellraiser. Och apropå det så Clive Barker är ju en otrolig konstnär. Det är så Som gjorde Hellraiser-filmen, alltså som regisserade Hellraiser och skrev boken bakom. Så jag menar, alla är inte... David Lynch är ju också supercool konst. Så det, men de känns ju också som konstnärer i sitt filmiska arbete i och för sig. Men jag tycker inte heller om det där bli vid din läst-begreppet riktigt. Nej, Kanske bara lite självkritik kan vara bra ibland. Fint sagt tycker jag. Konst och överkomliga priser, det är ju två ord som brukar vara på varsin sida av den metaforiska vägen. Men i veckan så gick Affordable Art Fair av stapeln i Nacka. Jag var där och som vanligt ställde jag de riktigt komplicerade frågorna. Ja, vi befinner oss på Affordable Art Fair. Vi ska se här om det finns någon som kan svara på vilken kändis de skulle vilja ha ett konstverk av på väggen. Kungen, svenska kungen, varför inte han? Karl den 16 Gustav. Just det. Vilket formspråk tror du att han skulle ha? Vad skulle han jobba i för material? Lite olja på duk kanske. Klassiskt måleri. Landskap. Det är kanske lite en ko kanske. Det skulle i så fall vara en politisk kändis, Winston Churchill. Han var duktig på att måla. Det var han. Mycket landskap, mycket från sin egen trädgård. Vilken kändis skulle du vilja ha ett verk av hemma på vardagsrumsväggen? Levande eller död? No limits. No limits. Då skulle jag vilja se vad Jesus hade gjort. Icke-figurativt? Nej, icke-figurativt, minimalistiskt. Kanske lite intarsia. Tänker liksom lite... Ja, Han vill inte jobba med spikar. det tror jag inte. Oprah Winfrey. Ja, Varför då? ja. Oprah för president. Alltså jag älskar hennes bara mentalitet och ja. Jag vill ha ett konstverk utav Honken Holmqvist. Målvakten? Ja, Varför? för att han är kanske den godaste och finaste människan som har funnits på denna jord. Hur tror du att hur tror du Honken skulle jobba i sitt bildspråk? Vad skulle han använda för material och... Han skulle täcka upp det mesta. Han skulle... vad dåligt. Vad dåligt. Över till studion. Bryt. Ja, Fredrik, vad tror du om en stor olja av Leif Honken Holmqvist hemma i vardagsrummet? Skulle man kunna sälja den med god avans? Rena rama hålet för ekonomin, tror jag. Synd att vi inte har någon trumvirvel. Det hade varit på sin plats här. Ja, problemet här kanske inte är att man inte har stannat vid sin läst utan att man omger sig av ja-sägare som säger ja men Adrian, den här är jättefin den här tavlan. Är det det? Möter de inget liksom tuggmotstånd? Det kanske är det. Folk är rädda för dem. Kan vara ett problem. En person med oerhört många ja-sägare runt sig är ju Kanye West. Ja. Men han är också ett bevis på att kreativitet sprids ofta över flera områden automatiskt. Han har beskrivit sig själv som synestet, att han har synestesi, alltså hans hjärna korskopplar så att han kan höra färger, han kan se dofter. Och det är därför han är så bra. Han fick ju frågan en gång, vad är skillnaden mellan att skriva musik och att designa kläder? Och han sa, Heil Hitler, nej det sa han inte. Han sa, allt i världen är precis samma sak. Allt i världen är precis samma sak, för att han uppfattar det så. Så om jag var kompis med Adrian Brody skulle jag kanske tänka att okej, han är ju riktigt, riktigt bra i pianisten. Han kanske blir bättre som målare bara han får fortsätta. Ja, eller så behöver han en regissör. Även i livet. Jag vet inte. Men det gör ju Kanye West också. Det behöver vi väl alla.
Absolut. Nej, men jag är ju väldigt så, behöver ju verkligen folk omkring mig som testläser som jag litar på. Som till exempel Sara som jag skrev cirkeln med till exempel. Hon är ju supersträng. Men jag tycker det är så himla viktig del av den konstnärliga processen att ta in feedback men man fortfarande kan göra någonting åt den. Sen när det väl är ute så då är det inget kul att höra om någon inte gillar något. Men när du börjar måla i akvarell, har du någon som då säger att nej Mats, det här ska du inte ställa ut på Wetterling Gallery? Jag tror att jag skulle säga det till mig själv ganska tydligt faktiskt. Men vem vet? Du har höga tankar om det själv. Men typ W. Bush som också målar. Ja. Som jag tycker faktiskt om hans tavlor. Jag tycker de är rätt fina. Han är en bättre målare än när han var president. Men han omringas ju av ja-människor till en grad att han kan invadera länder. Men han har ändå valt att han säljer inte dem själv. Han lägger upp dem för auktion för så här veteraner och så. Så det är liksom, han använder dem på rätt sätt, tänker jag. Och i övrigt så är det personligt för honom. Så ibland så går en tavla upp för att någon organisation ska få pengar. Men i övrigt så gör han inte en grej av att visa dem. Det var till och med... Jag minns inte hur det var att det kom fram att han faktiskt... Jo, men de hade hackat någons mejl och sett att han målade. Så det var inte ens offentligt. Och det är klart att har man en drivkraft att måla eller att skapa så får man ju jättegärna göra det. Men det är den här viljan att typ Adrian Brody liknande bara kolla, jag gör cool graffiti-konst. Att hålla på att bygga sitt varumärke på det. med hjälp av konst. Ja. Finns det någon politiker som har framstått som så sympatisk i efterhand som George W. Bush? Jag menar så här, backa 20 år så stod man där och demonstrerade. Så att han är fascist, han förstör hela världen. Och nu ska man bara, kom tillbaka. Jag menar hans vänskap med Michelle Obama också. Också så urgulligt. Att de verkligen är goda vänner och tycker om varandra. Det värsta efter Curtis Sittenfelds fantastiska roman om Laura Bush så tycker man nästan att George Bush är lite het faktiskt. Det är väldigt jobbigt. Ja, väldigt jobbigt. Jag vill verkligen inte tycka det. Men nu blev det så. Och Adrian Brody, om du sitter och tittar på det här avsnittet av Mammons rike just nu så mejla in till mammonsrike@efn.se. Vi vill jättegärna komma i kontakt med dig. Mammons rika. Ja, lite snabba nyheter nu. Timbros Tidö 2.0 har varit på mångas läppar den gångna veckan. Och för att bygga vidare på alla populistiska förslag så passade regeringen på att föreslå böter till alla som använder sig av IPTV. Agri, vad tycker du? Ska man fråga alla svenskar om de använder IPTV och hoppas att de är ärliga? Eller hur ska det här egentligen gå till? Det är signalpolitik, det är ingenting mer än det. Det är som när man skulle jaga folk som laddade ner olagligt. Det är klart någon åker dit på det, men det är bara ett sätt att visa att vi står för lag och rätt. Det gör ju ingenting. IPTV skiljer sig från vanlig full streaming eftersom det sker direkt i tvn. Det är för folk som inte vet hur man kopplar ihop sin laptop med tvn. Ja, okej. Och det finns väl massa andra fördelar också. Att man kommer åt fler kanaler genom ett gränssnitt. Och folk betalar för det här. Ja, årligen. Jag vill inte nämna några namn, men det finns folk till mig närstående som håller på med sånt där. Men alltså skulle någon kunna åka fast på samma sätt som de här få som åkte fast i Pirate Bay-grejer och behöva böta 140 miljoner kronor? Alltså så här, eller skulle det vara lite mer... Har de pratat om det? Vad det blir för straff? Nej, men dryga böter tror jag skulle vara på sin plats. Jag tror inte riktigt att man får fotboja för att man har IPTV. Men när folk håller på att ladda upp filmer, det var ju kanske allvarligare. För om någon faktiskt aktivt sprider så här Beck 18 dödligt död, då ska ju det straffas hårdare än någon som har laddat ner den. För då har man gjort att fler ser den. Dödligt död. Ja, där fick du till det, Strage. Jag bara snodde det här skämtet om Martin Kellerman. Ja, man gör ofta som jag alltid gör. Det röda laget vill dock inte vara sämre. Socialdemokraterna de tillkännagav i veckan att de vill ge ungdomar gratis körkort. Låter ju inte det minsta populistiskt, eller hur? Men du kanske tycker det är ett bra förslag? Nej, jag tycker man kunde göra gratis kollektivtrafik istället. Ja. För det skulle inte ens kosta mer. Men många är ju beroende av ändå den fossildrivna bilen ute på landsbygden. Ja, och de kan väl få. De ska få gratis körkort. Ja, men hela den här diskussionen blir alltid så himla virrig när det är landsbygden, deras bensin, de har behov av att köra. Ja, men låt oss ha projekt som gynnar dem.
fan ska jag ha billigare bensin i Stockholm för att de behöver det? Alltså det är helt... Jag har mycket hellre billig eller icke-betalande tunnelbana. Typ. Jag kan ju slå slag för en utbildning där man får både ordning och reda och ibland gratis körkort. Den kallas för värnplikt. Den är också väldigt modern just nu. Man kan få det om man ska köra lastbil till exempel ut med någon kanon eller sådär. Man ska aldrig döma en bok efter omslaget, men sådan herre, sådan hund. I Uppdrag gransknings senaste alster så framkommer att nästan hälften av alla som äger en pitbull har blivit lagförda på ett eller annat sätt. Hörrni, det här är verkligen surprise. Mats, känner man inte lite när man tittar på det här att de kriminella här... Varför har de ingen kreativitet? Det är liksom en brist på någon slags... De har inte skrivit sina karaktärer. Nej, men det är väl ännu ett exempel på att liksom, vi är alla klyschor på olika sätt. Alltså, om man skriver en karaktär som är brottsling och har en pitbull känns det lite trött. Men det skulle aldrig passera. Så. Det skulle det nog i och för sig. Men det skulle ändå kännas lite tråkigt, eller hur? Roligare med en pudel. Ja. Agri, du har ju en pudel. Det har jag. Vad säger det egentligen om dig? Ja, att jag är pretentiös kanske, jag vet inte. Men det var ju, vi bodde i Kista tidigare där det var väldigt mycket så här, unga killgäng och många är ju livrädda för hundar. Och så var det någon gång, alltså min hund ser ju lite, han är väldigt vacker men han ser lite korkad ut. Men han hade en sån där kon kring huvudet och såg väldigt, väldigt töntig ut. Var det en modig grej eller fanns det medicinska skäl? Det fanns medicinska skäl till det. Och jag såg liksom hur ett så här killgäng bara vände ryggen till och bara försökte liksom vara så nära väggen som möjligt. Så att de inte behövde närma sig den här stackars fluffiga saken med en stor kon kring huvudet. Så det finns ju någonting, alltså jag tror ändå att gängkriminella skulle kunna ha väldigt aggressiva chihuahuor och det skulle ändå få... Bygga deras liksom, respekt. Det skulle kunna göra någonting med det. Kul att prata hundar tycker jag. Jag tänker Fredrik, om du vore en hundras, då skulle du vara en whippet. En liten whippet? En whippet, för att de är ju snabba i vändningarna. De är ganska lata, trevliga, men kanske inte den skarpaste kniven i lådan. Tack för den. Vi pratade ju konst förut. Vet du vem som ägde flera whippets, som älskade whippets och målade av dem väldigt ofta? Ingen aning. Lucian Freud, Jaha. den berömda österrikisk-brittiska målaren. Ja. Som för övrigt nog var lite av en Nepo-baby. Jag menar, tänk om någon hade sagt till honom, bli vid din läst. För att han var ju så här kändis-barnbarn till Sigmund Freud. Så här, du tror bara att du kan måla för att du är barnbarn till Sigmund Freud. Lägg ner. Det gjorde han inte. Det är fantastiskt med Fredrik Strage. Man förelämpar honom hur mycket som helst. Och så får du lite Lucian Freud. Och så får man liksom lite populärkulturella referenser. Jag gillar whippets. Det gör jag. Jag gillar Lucian Freud. Han är en av mina favoriter. 100%. Jag gillar Fredrik Strage, även om jag älskar honom och agar honom kan man säga. Det brukar vara så. Ja. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. Men nu ska vi prata skräck. För i förra veckan då hade du premiär för tv-serien Färjan. Alltså baserad på en bok med samma namn. Vi är högst i näringskedjan. Människorna är bara boskap. De vet inte ens om det. Titta, det är blod. Lugna ner dig så att det inte blir utbränd igen. Nästa stjärna här. Du får gå ner från scenen. There's something on the ship that is making people violent. Vännen. De gamla av vår ras har regler vi måste följa. Men jag tänker inte gömma mig längre. Jag vill bli respekterad. We hope that you'll enjoy the Baltic charisma. Ja, det är inte första gången som någon av dina böcker adapteras till film eller tv. Det har hänt med Cirkeln, det har hänt med Slashen-konferensen och
Snart kommer även filmatisering på bio av Hemmet. Men det är första gången det blir tv av Färjan. Hur känns det? Jo, men det känns fantastiskt. Men det är också första gången som jag faktiskt har skrivit manuset. Så det är ju väldigt nytt, vilket gör det förstås mycket läskigare men också mycket roligare. Att jag vill ju att folk ska gilla det så att jag kan få jobba mer som manusförfattare. Jag vill ha ett till yrkesmässigt ben att stå på. Så. Skräck, det är ju lite av en historiskt missförstådd genre. Du menar att skräck och social klass hör ihop? På vilket sätt då? Jo, men det kan ju verkligen göra det. Jag tänker liksom att det som jag tycker är kul med skräck är ju att det liksom vänder upp och ner på en massa sociala konstruktioner och sån bråte som vi alla bär omkring på. Eller snarare att det blir helt ointressant hur mycket pengar du har eller vilken klass du tillhör. Om du till exempel blir jagad av vampyrer på en Finlandsfärja. Så det blir på något sätt bara essensen av karaktärerna kvar och vilka moraliska val de gör. Inför mördarna här så är vi alla lika. Ja, men lite. Det är lite demokratisk genre kanske. Jag tänkte liksom, det är förstås inte all skräck som är sån. Men Stephen King till exempel är lite av författarnas Bruce Springsteen. Det är ju alltid liksom väldigt tydligt så här hederliga arbetarklasshjältar som är hjältarna och liksom ofta så här rika människor som plötsligt blir väldigt hjälplösa för att de är vana och får allting fixat för sig och som inte klarar sig så bra. Eller till och med är de onda. Så. Fredrik, du gillar ju skräck. Vad tänker du om det Mats säger? Ja, men det är intressant hur de rika ofta blir onda i filmer. Det finns en massa sådana filmer, då, jag menar, hostelfilmerna, eller då är det rika krösusar som betalar för att få styckmörda ungdomar. Eller en av mina favoritfilmer heter Society, kom i slutet av 80-talet. Och där är det den rika societeten i Beverly Hills som har hemliga fester där alla plötsligt flyter ihop. Det finns en stor slemmig blob som suger in de stackars arbetarklassmänniskorna och liksom dränerar dem på kött. Subtilt. Väldigt subtilt, men jag tycker ofta att det är ännu otäckare att vända på steken och göra underklassen till skurkarna. Som den fantastiska filmen Eden Lake som kom 2008 i England om ett trevligt medelklasspar som åker ut på skogspicknick och blir trakasserade av ett gäng chabs-ungdomar som spårar ur fullständigt. Och den filmen fick ju ganska stark kritik för att den demoniserade den brittiska arbetarklassen. Sant, men också en extremt lyckad skräckfilm. Men det finns någonting som Mikael Haneke sa kring sina filmer, att det liksom, de visar till vilket pris vi lever de liv vi lever. Och ni fattar vad jag menar. Liksom. Den sortens borgerlighet kommer med en kostnad som ofta är osynlig och skräcken gör den synlig. Stephen Kings gamla klassiker, vi bygger lite skit på en gammal så här, native american... Micmac. Ja, precis. Vi bara bygger lite saker här och det har dött folk och de har dött i ett folkmord. Och så kommer historien tillbaka och får någon slags revansch. Och det tycker jag är en vacker del av skräckgenren. Ja, men jag tänker... Ja, förlåt. Nej, men jag tänker även så här, liksom, Motorsågsmassakern. Bara för att ta den mest klassiska av alla skräckfilmer nästan. Så jag menar, de är ju också lite... Den familjen är ju lite offer för kapitalismen, tänker jag. De har liksom blivit degraderade. De vill bara liksom skapa någons familjeliv som funkar och försöka liksom överleva med inte så mycket pengar. De får börja äta människor istället. Så. Jag tänker de här fredagen den 13:e-filmerna, de innehöll ju någon slags subtilt konservativt budskap. Det var inte så subtilt heller. Absolut. Okej. Ja, men subtilt för mig som är lite sådär småkorkad. Men finns det ett budskap i Färjan, Hemmet, dina berättelser? Men jag tror att mina så här skräckhistorier på något sätt, även Cirkeln, liksom på något sätt, fast jag inte ens försöker, så slutar det alltid med att mina historier handlar om vikten av empati, vikten av samarbete, att det faktiskt lönar sig och att i den mån det finns ondska så är det liksom inte ondska för sakens skull utan kanske bristen på empati och liksom att ta sig rätten att utnyttja andra på olika sätt. Det är lite så här individen mot kollektivet kanske.
Så. Konferensen är ju ett väldigt kul exempel för det. För att alla har ju gjort såna här teambuilding-övningar på jobbkonferenser. Och alla hatar det. Och det är ju väldigt sällan man har byggt ett team. Men finns det någon jävel som försökte mörda dig, då tror man fan att man skulle ha gjort det. Liksom. Ja, men det blir lite... Så fler slashers i... Det funkar ju. Stockholms de lär sig ju faktiskt samarbeta. Ja. Det är ju en lyckad konferens på det sättet. Att även de typen överlever. Men det känns ju helt rimligt att säga Klarna skulle arrangera en teambuildingfest där de lurar i folk att de är dödshotade. Att det är en riktig yxmördare som har rymt. Jag hade faktiskt tänkt att det skulle vara lite mer åt det hållet som alltså konferensdeltagarna. Men sen kände jag så här, nej, men ingen kommer gilla dem. Alltså, det är roligare med kommunanställda där man ändå kan ha lite blandning på dem och kanske gilla vissa lite mer. Men hämnd är ofta ett ganska bra underliggande motiv i skräckfilmer. Agri, du är inte sugen på att skriva någon slags slasher-berättelse som utspelar sig i hedgefondmiljö? Eller på... Jo, men absolut. Alltså det jag tycker om ni minns Star Wars, Empire Strikes Back, så var det en grej av att de gjorde den här attacken på isplaneten Hoth för att det var i dagsljus. Det var mycket svårare att få till effekterna så att det skulle se realistiskt ut. Så det var lite av en flex. Så att ha någonting som utspelar sig på dagtid i den mest sterila, liksom, tråkiga businessmiljön och att det är hemmet som är den säkra platsen och jobbet som är den farliga. Det vore kul. Så, men det, en parentes. Ja, det här med att, för det är en helt ny twist på vampyrmytologin så vet jag vet. Att de vanliga tänderna ramlar ut. Ja, det var... ut växer vampyrtänder som inte ser så sexigt vita och vassa ut utan är lite mer zombieaktiga. Väldigt, väldigt snyggt. Ja, men tack. Jag kom på idén när jag sa, har ni sett såna här röntgenbilder på barnskallar? När tänder fortfarande sitter och väntar innan mjölktänderna har ramlat ut. Det ser ju superfreaky ut. Jag tänkte det fanns någon vampyrmotsvarighet. Det är inte lätt att komma på nya saker inom vampyrmytologin. Och det där kändes så logiskt också. Det kändes liksom biologiskt korrekt. Och... Tack. Sen att man kan se att någon har blivit vampyr för det ligger tänder där. Det är lite som en ny mjölktandstappning. Ja, exakt. Nyskapande, onekligen. Det är mycket skräck just nu. Färjan då som blir tv-serie. Stephen Kings Maratonmarschen. Den har filmatiserats och en av årets mest hypade filmer är Weapons. Varför är skräck på något sätt lite på modet just nu? Agri, vad tror du? Ja, så det finns ju... Man kan göra tematiska länkar till det här också, men jag tror att det är en fråga om ekonomi. Hollywood har liksom raserat eller kasserat hela den här medelbudgetstorleken på film. Det ska antingen vara megastort. Det ska vara typ Marvel, Star Wars, alltså det är 200 miljoner i budget. Eller så är det mikro och du kör bara så här filmfestivalrundor. Och däremellan finns knappt något kvar längre. Men skräcken är en tillräckligt versatil genre och tillräckligt billig att få till och har en publik. Du behöver inte någon megakändis, det räcker med ett bra skript. Du kan ha liksom lite experimentella regissörer. Så det är ett område där den klassiska Hollywood-strukturen fortfarande funkar, tror jag. Att man faktiskt kan göra film som folk ser och som inte kostar 220 miljoner. Ekonomi tror Agri. Jag tänkte att ni skulle svara tidsandan. Det är liksom undergångsstämning som ändå råder. Jo, fast det har alltid varit undergångsstämning. Den bästa, folk skulle kunna hävda att det var det på 30-talet, på 40-talet, definitivt på 70-talet som ofta hyllas som den bästa skräckfilmseran. Och jag brukar alltid tjata om att 70-talsskräck är bäst. Exorcisten, The Omen, Don't Look Now. Men jag har märkt att senaste 10 åren vi lever i en guldålder för skräckfilm. Om man drar sig till minnes Get Out eller nu på bio går Bring Her Back, helt otrolig film. Eller The First Omen. Babadook, utmärkt remake. Och filmen som du faktiskt hyllade i DN ganska nyligen, remaken av Suspiria, som jag tycker överträffar originalet. Och nu kommer jag få alla Argento-fans på mig, men jag tycker att den spör originalet. Det är en otrolig film. Eller... Så det är business as usual? Jo, men skräckfilm är bättre nu än det har varit på 50 år. Vi är mitt i en
kreativ explosion av blod. Jag tycker den är både liksom the best of times and the worst of times. För jag tycker också att det finns en sån här popcorn-skräcktrend som jag tycker är väldigt tråkig, som handlar mycket om att kärnfamiljen ska liksom stärkas upp och liksom ordning ska återställas. Det finns liksom inget så här subversivt i den skräckgenren som blir de här stora, Conjuring och hela den franchisen. Liksom. Så samtidigt håller jag med dig. Så det är verkligen 2 helt olika spår. Hereditary, Midsommar. Det här har varit ett otroligt... 2015 fram till nu har varit helt otroligt, verkligen. Det ska bli kul att se vad nästa trend blir faktiskt. Shop och Sally. Bing, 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 bing. Ja, vi avslutar som brukligt är med köp- och säljrekommendationer. Jag tänker att Agri, du får börja. Blir det köp eller sälj? Jag köper. Vad? Jag köper cancelkulturen. Va? Varför då? Nej, men så här, Syriens president Ahmed al-Shara var tidigare grundare av al-Nusra-fronten, al-Qaida-länkad organisation, terrorist, jagad av alla. Och nu får han sitta i FN och typ USA kan bara your success is our success, kan de säga. Och hade det funnits en välfungerande cancelkultur så hade inte det där fått hända. Då hade han inte fått stå i FN. Nej, men man kan inte ta sig från liksom världsberömd terrorist till respekterad världsledare. Det går inte. Så vi borde ha det. Köp cancelkultur, säger Agri Ismail. Mats Strandberg. Jag är lite köpsugen också. Ja. Jag köper. Vad köper du? Jag köper en otrolig dokumentär som heter Alien on Stage. Apropå det här med bli vid din läst, att det är en tråkig inställning. Det här är liksom en dokumentär om ett gäng busschaufförer i Dorset som ska sätta upp Alien som pjäs. Och, Oj, det låter väldigt innovativt. Hela bygden engagerar sig, sitter och gör liksom alien-tentakler med dammsugarslangar och försöker liksom fiska upp en alien ur magen med så här, på riktigt ett fiskespö. Jättefint. Så jävla fint vad folk kan göra när de brinner för något. Var kan man se den här? Jag hyrde den på SF Anytime. Så jag tror typ att det bara är där faktiskt. Den köper vi. Slutligen, Fredrik Strage. Köp eller sälj för dig den här veckan? Nu säger jag inte det här för att hennes kanske största fan i Sverige sitter här bredvid. Men jag köper Madonna som just meddelade att hon ger ut ett nytt album 2026. Och det ska bli en uppföljare till Confessions on a Dance Floor som kanske var hennes sista obestridligt klassiska album. Jag ser verkligen fram emot det och jag fascineras av hur hon må vara en vampyr på tal om färjan som suger livskraften ur yngre artister. Men herregud, vilket livsverk hon har skapat. Hennes största konkurrent från 80-talet, Prince och Michael Jackson, är döda sedan flera decennier. Och om man går på en stor koncern, så att man går och ser Taylor Swift eller Tate McRae eller Beyoncé, Madonna uppfann allt det där. Hela den grejen byggde hon upp själv. Så hon framstår ju allt mer som kanske den viktigaste artisten i musikhistorien jämte typ Elvis eller Beatles. Så sen är det väldigt kul också att hon fyller 68 nästa år. Hon ger ut en house-pop-disco-skiva för dansgolvet. Hon gör inte en akustisk skiva där de ska skapa intimitet och visa att hon egentligen är lika duktig låtskrivare som Bob Dylan eller någonting. Utan hon kör disco. Så det gör mig glad. Kanske en av de starkaste köprekommendationer jag någonsin har hört. Tack för det. Tack till er för att ni var här. Extra tack till Mats Strandberg för att du var här och gästade. Och tack till dig som tittade. Jag tycker att du ska sprida Mammons evangelium över internet. Dela, prenumerera, likea och mejla in till mammonsrike@efn.se. Nu säger vi tack och hej då. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.